Davison mot spetskedjan. Bengtsson som gör en stark vinter. Blir avväpnad. Underbart i 2-0, vilket passning! Det är ett underbart spel av Pettersson som tar sig in i anfallszonen och siktar på bladet på Viktor Ejdsell. Och det är 2-0 för Färjestad som har fått en tokbra öppning av matchen. Viktor Ejdsells 10:e mål efter den här väldigt fina uppåkningen av Jakob Pettersson som hittar med passningen vidare till Viktor Ejdsell. Hur elegant som helst så öppnar man Rögles försvar. Och det är kan man mot måste undra för att det är 3-1 i den spelvändningen i fördel Färjestad.